Dawn Six. Chinook built in 1965. Jag tror den där blir klar. Vad säger du? Jag tror den där blir klar. Den är klar nu? Den är klar nu. Ja. Awesome. Ja, vi ses imorgon. Hej då. Vad som händer? Jag får en hiss. Jasså? Med mitt intresse. Ja. Har du någon favorit eller? Det brukar vara gamla hissar mest, men... Ja. Jag tänkte en sån att det händer grejer här, så ja. Kolla. Ja. Och det... Den kommer ju såklart också bli ombyggd. Mm. Är det bara dörrarna eller allting liksom? Ja, det korgen. Och dörrarna. Ja. Nej. Kommer. Construction. And this one will be next of the watch. Here I can also see a year of construction from 1965. Very hard to see, but I can see that. Plan 5. Plan 0. Utgång.